Hej och välkomna till Pernillas kreativa handarbetspodd, avsnitt 32. Det är jag som är Pernilla och det här är min podd där jag pratar om lite olika handarbetsrelaterade saker och ibland lite annat också. Och förutom podden så har jag ju en hel drös med instruktionsvideor inom handarbete här på min YouTube-kanal. Har jag hållit på med det här sedan 2013, så det finns lite att vraka och välja mellan. Sen finns jag på Instagram där jag är mest aktiv och där heter jag Pernillas kreativa. Sen finns jag på andra sociala medier och på de flesta ställena då så hittar man mig som Pernillas kreativa. Ja, det var det. Och nu var det ett tag sedan sist. Jag hade ju förhoppningar om att jag skulle ha spelat in ett avsnitt innan jag var iväg på Stickspås event i Nässjö. Så blev det inte. Det blev lite omvälvande saker som hände privat och det påverkar hela orten jag bor på. Hände bland annat och sen så var jag iväg med barnen och var hund- och husvakt hemma hos mina föräldrar eller hemma hos min mamma i deras hus. För de var iväg på lite semester för mamma fyllde 50 och då ville hon inte vara hemma. Och jag ville inte åka utomlands med två små barn, så att då följde sig så väl att jag kunde passa huset och ta hand om hundarna. Och då är det också lite påverkat av att jag var iväg en hel vecka. Kunde absolut inte jobba med företaget. Det var knappt att jag hann sticka på någonting. För det så här, byta miljö och komma hem till dem. Och det är liksom inte, man är inte van vid det och det är inte barnsäkert på samma sätt. Och jag fick flytta på så mycket möbler. Men prydnadsgrejer, jag fick ta ner en spegel som var den minsta. Som 1,5 och det var ju skitkul och på den så att den gungade fram och tillbaka. Ja, den tar vi och låser in i ett rum. Sen var det inte så här när vi skulle åka hem efter en vecka också. Och då hade ju min man kommit så han var med ett par dagar. Men han jobbade ju så han tog föräldraledigt. Det var 2 eller 3 dagar så att han kunde vara med hemma hos oss. Eller hemma hos oss, hemma hos min mamma. Men det var lite så här när vi skulle åka hem då. Och lyckas ställa tillbaka allt på rätt plats. Så man så här lite panik har fått flytta på för att det minsta då skulle bara pilla och riva på allt. Men det gick bra. Även om det var en intensiv vecka. Men så då har jag inte kunnat jobba med företaget. Det, eller filma podd eller någonting. Funkar inte riktigt där. Och sen precis innan jag skulle vara hund- och husvakt då. Så fick vi helt plötsligt från ingenstans med mindre än 24 timmars varsel att vi var kallade till möte, alla vårdnadshavare här ute i orten där vi bor på en mindre ort. Ja, det kändes ju inte, det bådade ju inte gott med att få ett sånt ett möte med så kort varsel. Och det var det ju inte heller, utan då visade sig att lokalerna som är här på förskolan och skolan är jättedåligt skick och allting har varit så konstigt och det känns lite olustigt och som att det inte har gått riktigt rätt till. Men ja, man har väl gjort vad man har kunnat för att liksom försöka få någon rätsida på det. Men det har landat i att det kommer bli moduler till förskolan och de kommer förhoppningsvis nu till innan semestern. Så att skönt att de kommer ut från de här lokalerna om de är så dåliga som de säger. Alltså det har varit väldigt otydligt med hur allting har gått till och vad det är som gör att personal och barn mår dåligt. Och, ja. Fel är det på lokalerna och lokalerna är gamla så att det är på tiden att det görs något åt det. Men ja, beslutet som har tagits har känts lite olustiga. Men det ska komma moduler till förskolan. Men skolbarnen blir flyttade till huvudorten i kommunen. Att de blir bussar nu från och med idag faktiskt. Och det känns lite olustigt att helt plötsligt från ingenstans så kom det att lokalerna är så dåliga så att barnen kan inte gå kvar i skolan de här 42 sista dagarna som de går innan sommarlovet. Men från att det kom beslutet så har de ändå gått ett par veckor, men sen de sista veckorna här det går absolut inte att vara kvar. Och är lokalerna dåliga är det jättebra att de får flytta, men sen är det ju då allt som handlar om att det är typ redan överfulla skolor och man sliter håret lite och tycker att vad händer, varför? Och kommer det bli någon fortsatt skolverksamhet här? Vi köpte ju vårt hus för ganska mycket pengar i den här orten. Just med anledning för att här finns det skola. Så man känner sig, ska inte skolan vara här? Kommer det bli att man
få åka jättelångt och för att barnen ska komma till skolan. Och ja, vi har ju gångavstånd till skolan, då går ju våra barn bara i förskolan, så det påverkar inte dem än. Men vi går ju till och från skolan, förskolan. Det ligger i samma lokal. Så allt känns bara lite olustigt och hur man ska göra med livet och sin bostadssituation, för att det är största anledningen. Sen är min man uppvuxen här, men mina föräldrar bor utåt ett mindre samhälle med en liten skola, som jag hade varit så kanske jag hade flyttat dit istället. Så ja, det är liksom, det har varit lite tungt allt det här med att det kom från ingenstans. Och ja, det känns som att det var skitsamma. Jag ska släppa det, annars kan jag sitta och prata här hela avsnittet. Och jag har redan suttit i flera minuter och tjatat om det här. Men det är en sak som har gjort lite jobbigt. Och gjorde att jag inte kände att jag kunde sätta mig ner. För att man var i ett par dagar eller någon vecka. Så känner man sig väldigt så här, upprörd över det här. Och ja, och man känner sig fortfarande upprörd. Men nu har man liksom kunnat landa lite i det och bara hoppas att man, ja, man är med och liksom ger lite input och försöker påverka. Och hoppas att det kommer ett beslut. För det finns inget beslut än för skolan, utan de ska gå under vårterminen. Vad händer till höstterminen? Det vet vi inte. Vi hoppas ju på att de känner att de vill fortsätta ha skolan kvar här i den lilla orten. För att det är det vi som har barn här vill. Att de ska kunna få gå på den här lilla skolan. Men ja, det är bara försöka och komma med konkreta förslag och påverka och hålla tummarna att det satsas här ute på den här lilla biten. Och nu försöker vi släppa det här. Som sagt, annars kan jag prata här hur länge som helst om det. Men ja. Det, förutom att det har varit lite tufft så att jag har varit iväg och vakt, hund och husvakt hos sin mamma, så har jag också ett nytt jobb igen. Jag är en sån där som hoppar lite över mellan olika jobb. I höstas jobbade jag på folkhögskolan, för då var jag liksom inne som vikarie för en som var sjukskriven. Och sen har det liksom inte varit någonting under våren, utan då var jag först såhär, men om jag bara jobbar med företaget och lägger liksom 100% på det. Men sen så kom elräkningen för december och den var inte rolig och jag känner inte sådär jättebra egentligen på mitt företag än. Det går ju runt och jag kan ge mig själv en liten lör. Men när man får en sån räkning så är det såhär, okej, men vi måste få in mer pengar så att vi klarar oss ekonomiskt. Så då har jag börjat jobba på förskola och det har jag gjort innan. Och jag är timvikarie och det behövs alltid personal. Och jag har svårt att säga nej, fast jag försökte vara tydlig med att jag kommer bara kunna jobba max 50%, det är vad jag vill. Och det har blivit mer det, för jag har jättesvårt att säga nej. Eftersom man också vet att det behövs personal. Och jag har ju barn i förskolan själv och jag vill ju att de ska ha det bra. Nu jobbar jag inte på förskolan där jag har mina barn, utan jag jobbar på andra förskolor. Men ja, man vill ju vara där och se till att barnen känner sig trygga, att det finns personal som kan vara där. Så jag har haft lite svårt för att säga nej. Men den här veckan har jag sagt nej hela veckan. För att nu måste jag jobba kapp lite med bokföring som jag suttit gjort innan idag. Och med lite marknadsföring. Jag vill filma podd. Jag har massa videor att redigera. Jag har videor att filma. Så det är att en hel vecka här nu med bara företaget hade varit på sin plats. För som sagt, det är svårt att säga nej. När man är behövd och önskad på en arbetsplats. Så det är lite vad jag har haft för mig. Nu, sen senaste avsnitt som jag inte ens kommer ihåg när det var. Och ska vi gå in lite mer då på vad jag har gjort i stickväg, eller ja, handarbetsväg. Så har jag faktiskt hunnit med en del saker. Vad ska vi visa först? Det är en del saker som jag har gjort färdigt. Kan jag inte visa upp för att det är videor som ska komma. Och de vill jag ska vara lite överraskning. Men jag har i alla fall ett riktigt sockår i år. Jag har stickat 4 par sockor som jag har gett bort. Sen har jag stickat 1 par sockor färdigt till mig själv. Sen har jag 2 sockor igång här. Här är min restgarnssocka. Det är garn som är över från 2 mössor som jag stickar. Som jag nu kör randiga sockor på. Och det här brukar jag ha med mig och sticka när jag är på förskolejobbet då. Så när jag åker tåg. Så brukar jag sticka. Jag är 8 minuter tågresa. Jag brukar hinna typ 2 varv. Det är knappt jag hinner sätta mig och börja sticka. Men många bäckar små till slut så.
Och sen så sitter jag och stickar på den när jag har rast. Så då brukar jag ha de här. Se hur mycket av garnet som blir kvar sen. Jag hoppades på att jag skulle göra åt allt. Men det blir lite kvar ändå. Sen fick jag paniksticka ihop en socka till stickspårseventet då. Stickspårs stickevent i Nässjö. För att jag ville ha något litet exempel för jag har färgat massa 10 grams sockhärvor. Och då blir de så här, men man måste visa vad kan man använda så många små härvor till. Och då, jag vet inte hur väl det syns, jag skulle ha haft en lite en bottenfärg som kanske gjorde sig mer kontrast mot de här små färgerna. Men då stickade jag en socka i alla fall med flera olika mönster som jag bara hittade på något. Bara för att visa att det här kan man använda. Sådana små 10 grams härvor till att man gör lite mönstrat på till exempel sina sockor. Och sen, jag stickade bara en socka då. Men jag har ju börjat, jag måste ju ha en kompis till den. Så jag har lagt upp och ska börja sticka nästa socka. Så när den randiga sockan är färdig så ska det här bli min jobbstickning. Sen har jag ju säkert tagit med mig lite andra stickningar till när jag har varit och jobbat. För jag har behövt bli färdigt med några grejer som jag filmat. Så det har varit mycket sockor stickat. Och de andra 4 sockorna som är ett bort, jag vet inte om jag har visat dem. Men de gav vi bort i början av året. Den här ska vi vänta lite med. Ska vi se. Jag håller ju på att sticka en gryten med. Och just det, så säger de sockorna jag visar nu. Det stickar jag ju mitt egna alpaka sock och sen mikrosock som jag kallar dem. Mina 10 grams härvor. Sen har jag som sagt då att sticka en gryten till min man. Här är alla ökningar som man gör på armen. Man ska hålla koll på det så att man behöver många stickmarkörer. Och jag har bara gjort armarna. Båda armarna. Och ja, det kändes väl som de passade på honom. Men jag sa det till honom att nu började dra sig mot sommarsäsong och då vill jag inte sitta och sticka på det här för jag har så mycket annat att sticka på. Så framåt hösten ska jag börja plocka upp och fortsätta sticka på hans gryten. För han behöver inte den här till sommaren och då kan jag försöka prioritera och sticka på annat som är mer rimligt och som behövs nu. Östgryten är ju stickad i Järbos svensk ull. Tycker jag är jättebra. Jag har min egen. Den har jag verkligen använt varje dag hela vintern. Den är superbra. Nu känner jag att jag kör lite rejs och bara matar igenom allt jag håller på med. Jag försöker faktiskt beta av. För det känns som att jag har så mycket som ligger också. Men jag har en massa videor som försöker filma. Som jag känner att jag behöver bli färdig med. Och när jag har filmat färdigt de här videorna så då kan jag börja lite så här nöjessticka. Säga. Det är lite där när man jobbar med och sticka. Att man får ju mycket välja bort sånt som man kanske egentligen vill göra. För att göra sånt som man måste göra. Men här, alltså det är det. Jag kommer inte ihåg om jag har visat det här förra gången. Men då blir det lite favorit i repris. Här är två uppdelat. I två delar. Nu min overgrown som jag stickade av. Det är designern Anna Johanna. Det var hennes mysteriestickning. Jag kommer inte ihåg vilken sommar det var. Sommar 2021 kanske. Jo men det måste det vara. Och jag upplevde ju. Alltså mastertheten stämde på bredden. Jag har ju bytt ut till ett helt annat garn. Och använt de här olika färgerna från så här. Minihärvor. 20 grams härvor. Som jag har köpt då i så här kalender. Julkalender. Och jag använt det och det är jättebra att använda till henne. Hon hade egentligen bara 4 olika färger på tröjan. Men jag tog och blandade hejvilt med olika så här små härvor. Jag har börjat mastertheten och fick jag till att stämma på bredden. Men den stämde ju inte på höjden. Och det brukar jag vara dålig på och dubbelkolla då. Och det som har blivit då är att själva oket här uppe är för långt. Så att den hasar ner mycket och lyfter man upp armar så blir det att och lägger det och bullar sig. Så då bestämde jag mig för att då ska jag ta bort en mönsterbord. Så jag har kommit så långt till att jag har fiskat upp maskor över och under. Och jag har dragit bort den här borden. Det jag ska göra nu är den här övre delen då som är stickad uppifrån ner. Det är att sticka ett varv med bottenfärgen här. Och öka så att det blir lika många maskor här som här nere. Och sen så ska jag sy ihop det.
Och det här har jag faktiskt en instruktionsvideo på hur man kan göra när man klipper bort, stickar om och syr ihop. Jag kan länka det här ner. Allting som det finns någon form av hänvisning eller länk till lägger jag ner. Även hennes mönster då på Ravelry. Overgrown av Anna Johanna. Så den här har jag tänkt att försöka ta tag i när jag har filmat klart de två sista videorna jag ska göra här under våren. Och sen tar jag lite sommaruppehåll med att göra instruktionsvideor och kör hårt igen till hösten. Försöker satsa på lite annat inom företaget än att bara filma videor. Därför har jag också filmat väldigt mycket nu på kvällar för att beta av så att jag är förberedd inför hösten. Känner mig redo. Japp. Så ja, den här ska jag försöka ta tag i då. Så fort jag har filmat klart. Och jag har aprils och majs video kvar att filma. Innan jag kan ta lite paus från filmandet. Och kanske lägga lite mer tid på färga garn bland annat. Och även lägga lite av min fritid. Att alltså jag bara jobbar när jag har jobbtid. Och inte sitta varje kväll och paniksticka för att jag behöver göra klart det här så jag kan filma nästa steg. Utan också kanske ha lite mer fritid och göra andra saker som jag tycker är kul. Typ måla vill jag gärna göra. Vi ser en stickning till att visa innan jag ska visa bara en liten tjuvkik på årets sommartopp. Den här stickade jag förra året tror jag. Och nu kommer jag här. Ursäkta. Jag tror att jag stickade den här förra sommaren eller året innan. Någon gång har jag stickat den här. Den är stickad i Kevek tror jag det heter. Merino Jak. Den är hur skön som helst. Bara att jag har lite problem. Det här har jag liksom bara slängt ihop ett mönster själv. Och sen tänkte jag att jag ska göra det smidigt. Och inte sticka armar och sen sy på. Utan jag ska plocka upp och sticka armar. Men jag har lite problem med att. Ni ser ju det blir för mycket tyg här högst upp. Så att det blir liksom som en liten pluffsarm. Och det vill jag inte ha. Jag vill ha liksom en arm som ligger slät ner. Över axeln och mot armen. Så att nu har jag dratt upp ena armen. Och ska sticka om den. För tredje gången här nu då. Och blir det bra. Så ska jag dra upp den andra. Och sticka om den med. Så jag stickar den i taget och jämför. Med okej, blev det här bättre eller sämre. Och sen blev det bättre. Så drar jag upp den andra. Och stickar om den med. Så den ska jag också försöka ta tag i. För den är så tunn och luftig. Så att den hade varit skön att ha på sommaren. Känner jag. Så jag var bara tvungen att byta batteri i min kamera. För jag har ju lärt mig av mina misstag att jag måste se till att byta batteri. För annars så helt plötsligt så bryts det mitt i när jag filmat. Och allt det jag har filmat på den scenen eller vad man ska säga försvinner. Och finns inte kvar. Och då får jag börja om. Så nu gjorde vi ett litet avbrott och bytte batteri. Och jag tänker jag kan prata lite om årets sommartopp. Och just det var det här jag skulle kollat upp innan. Jag skulle börja filma. För jag har ju faktiskt på mig två sommartoppar som jag har gjort. Jag har gjort tre sommartoppar och håller nu på med fjärde sommartoppen. Jag började ju göra första sommartoppen 2020. Och då var det ju toppen Signe. Det är den här. Och året efter så gjorde jag sommartoppen Torun. Och det är det här flätmönstret där. Jo, precis. Ja. Och den här gjorde jag faktiskt bara två av. Den här har jag gjort massvis av. Den här gjorde jag två av. För att jag var gravid och visste inte riktigt hur den skulle passa. Så att min syster fick ju ha den. För att hon och jag brukar ha... brukar ha samma storlek. Men den här har jag ju liksom vuxit ur lite nu. Den har blivit jättesäckig. Det var med att den skulle vara lite tajtare. Men den blir jättebra ändå. Men jag är lite sugen på att sticka en till. Och jag kommer lite till det strax. Och sen, nu var det ju det här. Jag tycker att jag borde komma ihåg det. Men jag är så inställd på vad årets sommartopp ska heta. Så nu får ni ge mig en liten stund här på att tänka. Förra årets sommartopp hette... Signe, Torun och... jag får kolla upp det. Det är helt still i huvudet på mig.
Det är så här kul. Får ni sitta och vänta medan jag letar? Eller om jag kommer på det under tiden? Ni kanske har bättre koll än vad jag har. Tyra. Förra årets sommartopp hette Tyra. Årets sommartopp kommer heta Sigrid. Jag gillar så lite gamla medeltida namn. Har jag haft lite som tema på dem. Och ni ser också vilken färgskala jag gillar att göra mina sommartoppar i. Det kommer säkert bli en Sigrid i samma färgskala. Men ja. Den jag provstickar är inte samma färgskala, kan jag säga direkt. Och jag har lite kvar. Jag hoppas på att jag denna vecka ska kunna racersticka så att den här blir färdig. Börja visa lite hur hon ser ut. Det kommer bli en lite V-ringad. Sen kommer det bli en liten bård här ner till. Och ja, jag håller på med andra halvan av framstycket. Men bakstycket är inte färdigt för jag tog ett av mina egna färggarner som är mitt alpackasock och min, vad säger man, huvudbas på garn som jag färgar på. Och jag sa, ja, men jag tar en som jag bara har liggandes. Och så skulle jag inte gjort. Jag skulle ha tänkt steget längre. Att jag skulle tagit en som jag hade två i samma färg av. För att nu tog jag en som jag bara hade en i den färgen av. Och jag ville hellre då att båda halvorna på framstycket blir lika. Och så får jag ta en annan färg och fortsätta göra det sista på bakstycket med. Och så blir båden ner till i en annan färg med då. Så får vi se hur mycket som blir kvar. Om det räcker till att göra hela bakstycket sen med. Men jag tror inte det. För bakstycket blir bredare och bredare. Så här är liksom en liten tjuvkik på årets sommartopp Sigrid. Som jag hoppas blir färdig med denna veckan. Så att jag nästa vecka kan börja filma. För att den här ska ju komma ut i slutet av maj. Men nu har jag i alla fall gjort klart alla andra videor jag håller på att filma på. Och kan ägna mig helhjärtat åt min Sigrid. Och sen har jag haft lite funderingar på. Jag får ju ofta fråga om jag har mönster i skrivet format. För jag gör ju mina mönster i videoformat. Och då har jag varit lite så här. Till förra året så gjorde jag ju en julbox. Och där fick jag spontan idé att jag skulle göra ett skrivet mönster. Som kunde vara ett tips på vad man kunde göra med garnen man fick. Och då skrev jag ju ett mönster som sen också blev en instruktionsvideo. Med lite fördröjning då för att mitt finger pajade. Och då blev jag så här, men där har jag liksom redan ett färdigt skrivet mönster. Och det var ju en helt annan sak att skriva mönstret för mig då som jag var van vid att filma olika steg och tydligt förklara och visa. För det blev så här, hur ska jag förklara det här tydligt i text? Och så behövde jag få en text som fick plats på en viss storlek av papper för att det här pappret skulle få plats i den här kartongen som jag skickade julboxen i. Så att jag inte behövde hålla på och vika pappret och så. Ja, det var mycket tankar och grejer som gjorde att det här måste gå ihop sig. Men då har jag börjat fundera lite på att om jag nu ska göra skrivet mönster av någon av mina instruktionsvideor så vill jag nog faktiskt göra ett skrivet mönster av mina sommartoppar. För att då blir så här, då är det något som återkommande och medan jag sitter och börjar provsticka kan jag också börja spåna på och göra ett skrivet mönster. Men jag känner också att jag kan inte teststicka själv. Alltså när jag gör mina videos så utgår jag alltid från att du får mäta själv och räkna ut hur mycket du behöver lägga upp. Dels också att man inte ska behöva känna att man måste använda precis samma garngrovlek eller samma garn som jag använder. Utan att man ska kunna använda det som passar en själv. Eller det man har hemma eller det man känner att ja, men, oj, så här tunt garn vill inte jag sticka i. Jag vill sticka en större garn. Det kan ju bli ett helt annat utseende. Men just det att man ska kunna få grunden i hur ska jag tänka när jag ska räkna ut mina egna mått. Och i sig hade jag kunnat skriva ett mönster så också. Men jag tänker, har man ett skrivet mönster kanske man faktiskt är ute efter lägga upp så här många maskor, minska så här många maskor, sticka tills arbetet mäter så här långt och inte att man själv ska behöva mäta och grejer. Så jag är lite i tanke och fundering på att göra skrivna mönster till mina sommartoppar. Men då kommer ju problemet att ska jag skriva mönster så vill jag ju faktiskt skriva mönster så att det är anpassat efter garnbaser som jag färgar på. Jag färgar ju på
Nu släpper det helt huvudet. Jag färgar på fiber som är animalisk fiber. Proteinfiber, där har vi proteinfiber. Så jag har ju färger och betning och så hemma för att färga på sånt garn. Och jag provade faktiskt att ta ett bomullingarn. Så men blir det verkligen ingen färg om jag lägger i det här färgbordet? Det står liksom det är för att färga protein. Det är liksom det som kommer ta upp färgen. Jag bara, blir det verkligen ingen färg om jag försöker färga på ett bomull eller bomullinblandning. Och jag ska hämta de jag färgade på. Nej, färgar du med syrafärger som är för proteinfiber och betar på samma sätt och liksom lägger i och gör på samma sätt, så blir det ingen färg om det är ett bomullingarn. Nu kommer jag inte ihåg vilket, jag tror det ena var bomull och det andra var blandat bomullin. Den ena hände liksom verkligen ingenting på, eller när den låg i badet så såg det ut att vara färg. Sen när jag plockade upp det, alltså man såg ju också att den hade liksom inte tagit åt sig all färg, för det var mycket färg kvar i grytan. Men det såg ut att vara färg på garnet. Så jag tog upp det, la ner det i mitt lilla bad som jag brukar lägga med lite ulltvättmedel. Så brukar det få ligga där en stund innan jag tar upp det och sköljer ur det. Under tiden det låg i det här badet så släppte all färg. Så att det var liksom färgat vatten i det här badet sen då. Den här blev lite grådassig. Den liksom förlorade sin intensiva vita färg, och det ser ni liksom skillnaden här. Så får ni någon gång för er att, ja men går det färget? Rent bomull eller bomullingarn i syrafärg för proteinfiber. Så har ni svaret här att nej, det går inte. Jag trodde verkligen att det skulle bli lite färg som fäste i det. Men noll. Noll, noll, noll. Och det är så här, då är det ingen idé att jag köper in massa sånt. Alltså somrigt garn som är bomull eller lite bomullin eller bambul och sånt. Växtfiberblandning i. Så jag har spånat och tänkt lite på det här. Jag har faktiskt beställt färg som ska vara till det. Men jag har ju liksom inte färgat på växtfiber innan. Eller så rena växtfiber. Jag har nog ingenting i mina fiber som jag har. Eller garnen som jag har beställt. Det är inga fiber som jag blandar med något som är växtfiber i. Utan allt är nylon eller animaliska proteinfiber då. Mina sockgarner som det är nylon i. Men jag funderar lite på om jag ska, nu har jag köpt färg. Nu måste jag bara köpa grej till betningen då, eller förberedningen av garnet innan man kan färga det. Och så funderar jag på om jag då ska beställa hem och prova lite olika baser. Som jag, om jag hittar någon som blir nöjd med, eller om jag helt enkelt ska göra mönstren efter de garnen jag har hemma. Men då blir det ju i proteinfiber, alltså djurfiber, ull och alpaka. Merino, ull och alpaka är det jag har i mina garner hemma just nu. Men då är frågan, den här är ju... det är nog denna, ja. Det är fru Valbars jag har stickat med, och det är hennes... Ja, den är 90% supervars merino och 10% lin i. Och sen har jag en följetråd istället för mohair, så har jag en följetråd som är alpaka i denna. Och den tycker jag funkar jättebra, men den här är också väldigt luftig. Så då känns det som att det kanske inte är så jobbigt att det är ull i. Den här är ju stickad i Sannes line. Och den här är stickad i Sannes line. Och de här är ju lite kompaktare, eller vad man säger. Och då blir det så här, skulle jag sticka det i mina ullgarner så blir det kanske för varmt. Den här har jag dock stickat i mitt alpakasock. Men den, ja, jag vet inte. Vi får se. Den är liksom lite tunnare. Det här är lite grövre. Så det är mycket tankar här. Hur jag ska göra. Hade ni använt, frågar jag till er. Hade ni använt en sommartopp? Eller tyckte att det var rimligt med ett rekommenderat garn som ett ullgarn? Hade ni tänkt att, men det här har jag velat göra en sommartopp i. Eller är det något bomull, lin, bambu, garn som ni känner gäller för en sommartopp? Om den inte är så här luftig som Tyra är. Ja, nej, jag funderar och klurar lite på det. Se hur jag gör och landar i. Men årets sommartopp provstick i alla fall i mitt eget garn. Och sen bestämmer jag mig för att göra skrina. När jag har landat och kommit in lite mer i företaget nu. Efter att ha jobbat så mycket med annat och haft allt det andra. Så kommer jag säkert att eftersöka teststickare. När jag har
bestämt vilket mönster jag börjar med och jag har skrivit, för jag får göra ett i taget. Jag kan inte köra alla på en gång, det blir jobbigt. Så vilket jag väljer och börjar med. Och sen kanske jag frågar efter teststickor. Det är lite spännande eftersom jag aldrig haft teststickor så innan. Utan alltid bara gjort själv och utgått så att man ska räkna ut sin egen storlek. Ja. Har ni några frågor om sommartopparna får ni lära skriva under. För nu går jag vidare. Och visar en sak jag har sytt. Och jag kände att jag behövde någon. Alltså jag är mest stickade instruktionsvideor. Men jag känner att jag vill ha någon mer. Eller något annat som inte bara är stickat. Så i mars måste det bli. Gjorde jag en instruktionsvideo på hur man syr en enkel duk. Och nu har den här fått börja lägga på mina vävda mattor här. Som har släppt massa bös på den. Men då gjorde jag bara en enkel duk. Och det är liksom, hela grejen med duken är hur man syr hörna. För att få dem släta och jämna. Snygga hörn. Så syr jag en liten linneduk som jag har på en liten byrå här inne. Som det står lite grejer på. Så där har jag sytt en duk. Och sen är jag med i vävstugan. Nu går jag tillbaka lite till det här med skolan då. Det blir också lite dumt för vävstugan ligger ju i lokaler i skolan. Så bestämmer de för att stänga ner hela skolan. Eller att de ska renovera eller att de river. Alltså vad de nu gör. Så kommer vi behöva flytta på oss. Så att vi... jag vet inte, jag tror ju att de flyttade in i de här lokalerna för lite mer än ett år sedan. Och nu då ska jag kanske behöva flytta någonstans. Och nu håller vi på att leta för fullt. Och vi kan ta vägen. Så det var en kortvarig lycka att vara med i vävstugan. Eller vi är ju fortfarande där. Eftersom vi vuxna kan ta egen ställning till om vi vill vara i den här miljön då. Som har klassats som ohälsosam. Så har vi valt att vi går dit om vi känner för det. Och flyttar på oss när de slänger ut oss. Så jag håller på och väver en stor matta som jag vill bli klar med. Ska dit på torsdag på lite vävstuga och hoppas på att jag kan beta av en bit. Den ska vara 3 meter jag tänkte den mattan. Och det går lite segt för att jag håller på att experimentera och prova massa olika inslag. Alltså typ lite som intarsia i mattan. Men nu så kommer jag till mittenpartiet och där randrar jag faktiskt lite för att det skulle gå lite fortare. Men nu så ska jag vända och... se vad jag hittar på och experimentera för lite olika mönster. Så det går inte jättefort. Men jag har ju passerat halva mattan på den här 3 meterna jag tänkte väva. Den här är första mattan jag vävde i vävstugan. Tog lite restgarn jag hade hemma. Det här blåa är från en gammal tröja som var helt trasig i sommarna här vid. Och trasig i sommarna vid mudden. Jag bara, den kan jag inte slänga. Så jag har legat ett par år i min garderob här. Och nu så hade jag den lila som är samma material, eller samma tyg som den tröjan var sydd i. Jag bara, men det kan jag köra. Den är lite, den känns lite intensiv i färgerna. Men jag tycker inte den skriker ut så mycket. Jag har den under en liten tikbyrå som jag har. Som har den här gröna duken på. Och jag tycker inte att det skär sig eller att det blir för starkt. För att den är så pass liten. Och byrån står ju på den så det är inte så mycket av den som syns. Så det var min första matta jag lärde på vävstugan. Och jag lärde mig också att jag får inte klippa eller sätta för liten distans när man ska göra fransarna. Jag tänkte att det behövs inte så mycket. Men det var faktiskt väldigt jobbigt att knyta de här knutarna när garnet var för kort. Jag fick ta ett litet verktyg jag har som jag köpte för att det är till... Alltså typ när man gör barnbanksmobiler för att man ska kunna trycka igenom de här små virkade figurerna. Och fånga upp tråden och dra tillbaka igenom. Det verktyget fick jag ta för att kunna knyta fransarna på ena sidan. Där jag hade sparat för lite mellan mina olika vävar. Så väver ni mattor och så knyta frans till att ni har. Så att det är enkelt att knyta med. Sen så ser jag här om jag kan visa den här utan att den drar upp sig. Jag har liksom inte... kommit för mig och knyta den här. Eller jag har liksom inte bestämt mig riktigt hur jag ska göra. För att här ska jag inte ha fransar. För den här har jag tänkt. Jag får nog stryka till den lite så att den blir slät. Men jag tänkte att jag skulle göra bara. För jag hade massa där svarta tyget hemma. Och då har jag tänkt att jag ska göra en liten matta att ha i hundarnas bur. För nu har vi ett litet barntäcke. Jag tänkte att de kan ha liksom något lite tjockare. För det här barntäcket bara bullar dem ihop så att det ligger som en klump hela tiden. Så tänker jag, men matta kanske blir bra.
Och eftersom vi har en liten valp så känns det som en dum idé att låta henne, eller ja, hon är snart 1 år, men hon tuggar ju på allt. Så jag bara, fransar går ju inte att ha, för då kommer hon ju tugga sönder dem. Så jag har fastnat lite, fullt upp med mina andra grejer, alla stickningar som jag filmat. Så jag har inte kommit fram och fästa in alla de här trådarna. Och fundera på hur jag ska göra det här på smidiga sätt. Jag inser att det här kommer ta tid att fästa de här trådarna. Nej, så är det bara en helt tråkig svart matta. Men den ska in i hundburen. Så att den får inte vara... alltså jag tänker att det här syns nog minst på om den blir skitig. Om de håller på och gegga på den. Eller vad de nu drar med sig in när de ska lägga sig i hundburen. Och som sagt, jag hoppas att jag blir färdig med den stora mattan snart. Sen är ju frågan när jag kan visa den. För att det blir när vi plockar ner väven. När det börjar bli för fullt pårullat. Men den ska bli spännande att visa. För oj, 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 vad jag har experimenterat med... massa mönster fram och tillbaka på den. Och nu ska vi se om jag kan runda av lite. För nu såg jag att jag har inte så mycket plats kvar att filma. Eftersom jag har så många videor som jag ska redigera. Instruktionsvideor. Så är det lite fullt på minnet på kameran. Och. Ja. Här ska jag sitta och fundera lite nu. Och slösa dyrbar tid innan jag börjar prata. Om det är någonting jag har glömt att berätta. Nej, jag får berätta om saker i nästa video. Jag har ju sökt lite utbildningar till hösten. Det är därför jag jobbat på så mycket med instruktionsvideo nu. För saker jag har filmat nu kommer komma upp till hösten. För jag har ett stort projekt till hösten. Och det är jag ska göra en ny variant på min stickan enkel tröja. Jag har tänkt göra dem till hösten. För det är många som tittar på den och den är så himla dålig. För det var en av de första videorna jag gjorde. Jag bara, nej, där måste vi göra om så att det är tydligare. Så jag slipper få samma frågor hela tiden. Och lite bättre kvalitet så att man ser. Men sista här nu i avsnittet, det är ju lite fakta. Men idag blir det kanske lite mer en tankeställare än fakta. För det kommer lite på en av kursen jag läste i höstas och det var ju färglära. Och här är en uppgift som vi hade där vi skulle sätta färg på olika färgers associationer. Alltså sätta färg på... olika ord eller känslor. Och här har vi min. Jag ska se om jag kan få ta en liten bild på den. Och klistra in här så att vi ser tydligt. Och det jag tänker är. Jag hade tyckt att det var jättespännande att höra. Vad ni associerar. Alltså om ni vill välja ut ett par. För det ska ju vara lite såhär motpoler. Till exempel då kvinnligt, manligt, vackert, fult. Ja, ni kan ju läsa på bildläkten. Om ni vill välja ut någon som ni kanske fastnar lite extra för. Och delge. Vad är det för färg ni associerar med det här? Ja, när jag har visat upp den här för många så är det många som har reagerat på att jag har valt vänlig och fientlig. Att det känns som att många kanske tänker fientlig, det är en röd. Röd är fientligt, det är liksom fara, där ska man hålla sig undan. Medan alltså jag tänker självklart lila. Och varför tänker jag lila? Jo, för att alla karaktärer, nästan alla karaktärer i olika serier och filmer som är elaka är lila. Tänk kejsarens nya stil, Ysma, hon är lila. Ursula, lilla sjöjungfrun, hon är lila. Professor Quirrell i Harry Potter, han har en lila turban. Och vad gömmer sig under hans lila turban? Någon mycket elak. Thanos i Avengers, han är lila. Och därför kände jag att lila, det är varning, det är fienden. Och också lite då saker som... eller ord, eller känslor då som hamnar lite på samma färg. Att vänlig, positiv, ung är grön. Sen har jag fått in att sjuk är grön också. Men då tänker jag att man är sjösjuk, man är grön och illamående. Så tänkte jag, annars skulle sjuk faktiskt lika väl kunna vara samma färg som ful, passiv, gammal, allvarlig. Nej, så som sagt, inte kanske så mycket fakta, men en liten tankeställare. För jag tyckte den var jätterolig. Och jag hade önskat att de hade haft så att man kunde få se vad alla andra i kursen hade valt för färger. För att det här är ju så, det var liksom inte det här är rätt eller fel, utan det var hur känner du med de här orden? Vilken färg tycker du passar? Så det är roligt att höra om ni har några som är liksom helt annorlunda än mig. Eller om ni liksom, typ som det här då kan helt köpa att ja, men lila det är en fientlig färg. Det är inte röd som är den fientligaste utan lila. Och... ja, till nästa gång så ska jag nog ha någon mer faktagrej och inte en så här eftertankegrej. Och nu får jag runda av innan
minnet tar helt slut. Och så hörs vi förhoppningsvis snart igen.